Bara för att jag var så ovald med tanken om att säga 2020. Men det är faktiskt 2020. Vi har adopterat en liten ragdoll pojke. Han heter Alfons. För det här året som jag har, det är att jag ska kunna träna hälsosamt. Jag har haft problem med ätstörningar sedan jag var 13 år. Jag har liksom inte kunnat träna hälsosamt. Jag har fallit tillbaka i de tankarna. Och det har gjort att jag då helt har slutat träna. För att jag har varit rädd att jag inte ska kunna typ kontrollera det. Nu vet jag, börjar gråta, men det är så här. Jag har aldrig pratat om det. Jag har aldrig pratat om det innan. Jag är så trött. Så less på människor som utnyttjar en. Sånt att det är så viktigt att vara tydlig och säga så som det faktiskt är. Och inte gömma undan någonting. Och få det att låta mindre än vad det egentligen är. Utan verkligen säga så man känner. Och jag måste ta med det ännu mer in i 2020. Jag måste verkligen stå på mig mer. Det är någonting med mina hormoner typ i kroppen just nu. Att... det är så himla upp och ner. Ja, för de senaste dagarna jag har så här bara, ja, som jag sa förut, det har varit blä. Alltså riktigt blä liksom. För att jag kommer hänga med många av mina syskon den här helgen. We still don't know where we belong. Time will tell us where. Så jag ska helt enkelt ta ut mina extensions och klippa mitt hår typ hit. Jag får leta efter en ny medryckarhäst. Alltså det här är verkligen det jag har gått och drömt om i hela mitt liv. Att förlova mig och sen gifta mig. Här
har vi i alla fall ringen. Helt perfekt. Vi har precis parkerat och nu blåser det säkert mycket. Men vi ska nu helt enkelt gå för att kolla på lägenheten. I den videon ska vi åka till IKEA och köpa möbler. Soffan anlänt och med nöd och ja, det ser ut så här. Alfons ska få ett syskon nu. Och det här har ju vi vetat om nu ett tag, men jag har inte hittat rätta tillfället att berätta det här för er. Men om några veckor så ska vi helt enkelt åka och plocka upp en liten lillebror till Alfons. En liten liten Kasper minsann. Missé. Idag hörni så ska ju vi hämta Alfons lillebror Kasper. Här har vi storebrorsan. The big brother. Men alltså igår, då hände det någonting helt sjukt. Jag lägger in en video. Alltså Alfons låg på riktigt och slickade på dem. Och vet man, alltså han gör det just nu också. 2020. Alltså oj oj oj, vilket år det här har varit alltså. Det har varit ett väldigt händelserikt år trots att det egentligen inte har hänt någonting. Men alltså så här, för min personlighetsutveckling har det hänt otroligt otroligt mycket. Jag har blivit så mycket mer självsäker i mig själv och såna här saker. Men också att jag har blivit mer konsekvent och säger ifrån ifall det är någonting jag inte tycker är schysst. För att jag har hittat eller förstår mitt egen värde. Det är jag väldigt stolt över. Jag vet inte, i och med att jag har letat liksom bekräftelsen bland vänner liksom vem jag är som människa, ifall jag är värd eller inte. Det är inte ens kompis som ska avgöra hur värdefull man är, utan det ska jag som människa själv veta om. 2021 kanske blir året där jag upptäcker världen kanske, nu ifall pandemin är över liksom, att inte bara liksom att åka utomlands liksom, utan bara generellt upptäcka saker.
Låt ingen annan säga vem du är. Och pressa dig till att göra saker du inte vill göra. Eller att du känner att du är begränsad. Du ska umgås med dem du vill umgås med. Är det någon som du inte mår bra av att umgås med, då ska du inte umgås med den människan. Du ska klä dig i de kläderna som du känner dig bekväm i. Du ska inte känna en press från typ sociala medier eller kompisar att du måste klä dig på ett visst sätt. Eller växa upp snabbare än vad faktiskt verkligheten ser ut. Och skolan, det är ingen stress. Tusen tack för att ni kollade. Ni får verkligen ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!